landat hemma hos Daniel, vår basist, som vi gillar väldigt mycket. Vi har landat hos han, vi ska spela in minst 2 låtar. Och vi vill härmed säga att vi har börjat nu. Nu är vi igång. Nu kör vi. The countdown is started! Jag gillar mysiga hemmakvällar, glöm inte det. Like a mess that always keeping me bleed, like a dream that caught me in, as the future now seems to repeat, the time is in. Niklas, tänk på att du ska slå ihjäl någon, okej? Okay? Fuck yeah. Native nature. I can't find some place to spend the night. Keep on looking, but I lost inside. Cross the line, we'll sleep before I find the secret of the night. Alltså, jag började komma där. Nej, du får slå så. Det här måste jag. Jag gillar mysiga hemmakvällar, glöm inte det. Jävla stark insats alltså. Vi har väldigt starka förhoppningar. Det känns bra. Vi har diskuterat i flera kvartar om Can't you see I'm born to be? Hemligheten bakom sången sitter inte här. Här. Eller här. Jag sitter här! The boots! I bootsen, vad fan! Det är ju ingen snack om saker. Det är ingen snack om saker. Man kan föreställa dig att toner du inte trodde existera kan komma fram på grund av det här! De är här! På grund av det här! Det är ju fan helt otroligt! Ja, vad fan händer? Kolla nu, skriver det! Nu tar jag av med bootsen. Och så sjunger jag. Kolla, det går ju inte! Men, tar jag på mig bootsen? Ska du se på grejer? Ska du se på grejer? Gör den! Nu har jag på mig bootsen igen! Kolla nu! Gör du den ju? Jag tar på mig den, vad fan! Den, kolla! Kolla! Men titta, vad fan! Asbra, Filip! Vad har du sett till ditt försvar? Ah, jag har ingenting att säga till mitt försvar! Nej, för det behövs inget försvar! Ja! Anfall något att säga! Jag kan ju typ säga att jag är bäst! Ja, du kunde ju kunna anfalla mig! Jag gillar mysiga hemmakvällar, glöm inte det! Det här är bedrövligt. Det är skam att spela plektrum på bas. Nu använder jag kära
Slicker på ett långman istället. Så jävla kill. Kan jag få tillbaka mitt kexrum nu? Det här är ett exempel på hur det inte kommer låta. Fan också! Men du! Jag gillar mysiga hemmakvällar, glöm inte det. Same sound, these notes. Ready? Doing this while the guys over in there are recording the breakdown for a new song called Welcome to New Generation. Check it out. This is heavy stuff. Here he goes. Holy crap! Strike, motherfucker! Friend Rick Rass here is going to shoot his... Pressen är hög. Han har ganska hög press på sig. Ludis. Bra kille. Född på bondgården i Ryk. Är uppväxt. Har klippt många gräsmattor. Har skött katter, djur och... Stekpannor. Det finns mycket att säga om mig. Och... Bryggt många koppar kaffe. Nej, jag har inte gjort. Jag har mjölkat kossor. För er som vill nå mig så finns jag i Brasta. Jag är fin, jag är duktig. Jag kan min grej. Du gillar mysiga hemmakvällar. Jag gillar mysiga hemmakvällar, glöm inte det.